Goddagens, goddagens. Nu ska jag prata lite hyresrätt. Och den här lektionen tillhör främst kursen affärsjuridik. Och det kan man se på valet utav lägenhetstyp vad gäller hyresrätt. Vi pratar hyresrätt även i kursen privatjuridik. Då pratar vi om något som heter bostadslägenhet. Som alltså mer handlar om oss privatpersoner och där vi bor. Nu kommer vi att prata om något som heter lokal och det är betydligt mer förknippat med affärsjuridiken. Där man, ja, vi kommer att titta snart på vad en lokal är, men vi kan kort konstatera bara att det är ett ställe där man, som man hyr för att bedriva någon form av näringsverksamhet i. Det finns två parter då gällande hyresrätten. Jag ska säga också att det här är en kraftigt förenklad lektion skulle man kunna säga. Hyresrätt är förhållandevis invecklat och komplicerat och jag gör ganska mycket förenklingar här. Men det är okej, jag tycker liksom att det här är en bra grundnivå. Sen kan man läsa sig till mer och ni får ju jobba med lagtexten. Jag ska snart presentera vilken lag det här är och så. Det finns mer information i kursböcker. Det finns också mer information på nätet att hitta. Och så kan man ju fråga mig såklart. Men en bra grund kanske det här förhoppningsvis ändå ska vara. Två parter då i ett hyresförhållande. Det ena är hyresvärd och det är den som hyr ut. Och det andra är hyresgäst och den som hyr. Varför säger jag det här? Jo, för att de här begreppen används frekvent i lagtexten. Så då måste man, ja, de är ju ganska allmänt kända de här begreppen. Men eftersom de förekommer i lagtexten så behöver vi kanske definiera dem lite så. Hyresvärd, den som hyr ut, hyresgäst, den som hyr. Tillämplig lagstiftning då, som jag sa, 12 kapitel jordabalken. Vi förkortar jordabalk JB. Det är alltså ett utav kapitlen i jordabalk som handlar om hyresförhållandet. Då kan man också göra så att man kallar hela det här kapitlet för hyreslagen. Men man ska veta att hyreslagen är alltså inte en separat fristående lag, utan det är en del utav den stora omfattande jordabalken som i övrigt i huvudsak reglerar fast egendom. Hyreslagen, eller 12 kapitlet i jordabalken, är då till stora delar tvingande till hyresgästens fördel. Och det här framgår av 12.1, 12 kapitlet, 1 §, 5 stycket i jordabalk. Att den är tvingande till hyresgästens fördel betyder att man kan till viss del avtala om olika typer av villkor, såklart. Men man får till stora delar inte avtala om villkor som är sämre för hyresgästen än vad lagen definierar. Så lagen definierar någon slags minimistandard för hyresgästen skulle man kunna säga. Utifrån detta kan vi också utläsa att det finns ett styrkeförhållande. Lagstiftaren tycker att det finns ett styrkeförhållande mellan hyresgäst och hyresvärd som inte är jämbördigt. Det är ofta så när vi har den här typen av skyddslagar eller tvingande lagar till fördel för någon. Hyresgästen, man kan ju diskutera mycket kring det här huruvida hyresgästen är en svagare part. När vi pratar om den här kursen i privatjuridik så hävdar jag och det bestämda att hyresgästen är en svagare part. Både för att vi hyr och vi är så beroende av att få fortsätta hyra. Vi har vårt hem och hela vårt liv egentligen i det vi hyr när det gäller en bostadslägenhet. Men också för att vi är en typiskt sett svagare part vad gäller kunskap kring juridik och sådana här saker. I förhållande till då näringsidkaren som hyr ut vår bostad. I det här fallet så kanske man kan fundera lite kring om det alltid är så att hyresgästen är svagare i det förhållandet gällande kunskap om juridik och avtal och så vidare. För här kan det ju vara en stor och mäktig näringsidkare som hyr en lokal av en liten, relativt okunnig kanske hyresvärd. Det behöver inte vara någon jättestor stor och mäktig hyresvärd som hyr ut, utan man kan hyra av
av någon som inte har så många lokaler att hyra ut till exempel, eller någon som inte är så väldigt insatt i juridik. Så att av den anledningen så behöver man kanske inte hävda att hyresgästen alltid är i ett underläge gällande till exempel kunskap om juridik och avtal och så. Men man är fortfarande i ett underläge vad gäller behovet utav lokalen. Alltså, skulle det vara så att hyresvärden hur som helst kunde förändra avtalsvillkor och så, så skulle man ju kunna omöjliggöra för en hyresgäst att ha kvar sin lokal. Och i det här fallet så vore det inte så bra för hyresgästen eftersom hyresgästen är behov av lokalen för sin näringsverksamhet. Ja, ett långt invecklat resonemang kring varför hyreslagen är tvingande till hyresgästens fördel. Man tycker alltså att det finns ett skyddsbehov på något sätt utav hyresgästen. Två typer av lägenheter då, och det har jag nämnt lite kort. Det ena är bostadslägenhet och det är som sagt mer fokus i kursen privatjuridik, där vi bor helt enkelt. En 12.1 tredje stycket, där regleras det att en bostadslägenhet är något som är i huvudsakligen avsett för vår bostad. Medan lokal då mer fokus här i affärsjuridiken, och det är då 12.1 tredje stycket, en lägenhet som inte är avsedd för att vara bostad. Så här kan man säga att man har en slags negativ definition av begreppet. Man säger att det är allt som inte är bostadslägenhet egentligen blir ju då lokal. Lägenhet används som benämning för båda de här. Så det ska man veta när man i lagtexten läser lägenhet. Så kan man tänka sig att det ofta handlar om båda de här. Används det bostadslägenhet så är det avsett bara för bostadslägenheterna. Står det lokal så är det avsett bara för lokal. Vissa utav reglerna i 12 kapitlet jordabalken, alltså hyreslagen, gäller för både lokal och bostadslägenhet, och då står det ofta bara lägenhet. Vissa gäller bara för bostadslägenhet, andra bara för lokal, och då framgår det helt av lagtexten. Och en lokal kan alltså vara till exempel butik eller lager eller någonting liknande sånt. Hyresavtalet då, lite kort, gäller för antingen bestämd eller obestämd tid. Obestämd tid är det vi kallar tills vidare. Tänk en liknelse här med arbetsrätten där vi säger att vi har en tills vidare anställning. Det betyder att det finns ingen bortre gräns för vår anställning i tid. Och samma sak gäller då för det tidsobestämda tillsvidareavtalet gällande hyra. Att det har inte heller någon bortre gräns. Det finns inget slutdatum avtalat från början. Man kan säga att obestämd tid är huvudregeln. Det vill säga att om man inte skriver eller om man inte avtalar, det måste inte vara skriftligt, men om man inte avtalar om att det ska finnas en bortre tidsgräns, ja, då blir det per automatik ett obestämt, alltså ett tills vidare. Däremot så ska man också veta då att det är relativt vanligt vid hyra av lokal att det finns en bortre gräns. Alltså det här tidsbestämda avtalet är vanligare när det gäller lokal än vad det gäller bostadslägenhet. De här reglerna framgår då av 12.3, första till andra stycket. Inga formkrav, jag sa det att det kan vara muntligt, det vill säga det här är inte ett formalavtal. Ett formalavtal kräver en viss form för att vara giltigt. Till exempel köp av fast egendom är ett formalavtal. Annars är huvudregeln i svensk avtalsrätt att det inte krävs någon viss form. Och då snackar vi alltså om ett formlöst avtal. Och det är alltså det som gäller här. Man kan alltså ingå ett hyresavtal muntligen. Dock så ska man veta att det oftast görs skriftligen. Och tänk på bevishänseendet. Jätteviktigt att ha det skriftligt, för annars vet vi inte. Det är svårt att bevisa vad som har avtalats annars. Och sen är det också så att det måste vara skriftligt om någon av parterna begär det. Ta för huvudregel att alltid skriva den här typen av avtal. Jätteviktigt. Hyran då. Den är avtalad. Det står det. Det vill säga att man kan komma fram till hyran i avtalet. Och då så står det till exempel ett belopp. Eller så kan det stå, eller man har muntligt avtalat att det här ska vara
kopplat till något annat. Det kan till exempel, som jag tar mitt exempel här, vara kopplat till omsättningen, en så kallad omsättningshyra. Där framgår av 12.19, tredje stycket, hela det här med hyran. Och här nämner jag då omsättningshyra som ett exempel. Och då kan man säga så här, då skriver man ofta att det finns en minimihyra och det finns en maxhyra. Däremellan kan det pendla beroende på hur det går för näringsverksamheten som bedrivs där. Så går det bra, man har en hög omsättning, då skulle vi kunna säga att vi får en hög hyra. Går det sämre så kan man få en lägre hyra. Men ofta finns det någon form av miniminivå så att hyresvärden ändå ska få någon hyra, och det finns någon maxnivå så att man inte ska kunna behöva betala hur mycket som helst bara för att det går väldigt bra för ens företag. Ja, det här var någon slags introduktion till hyresrätten gällande lokal. Jag kommer med mer detaljer kring lite olika saker här strax.